Annars man kan äta i USA, man kan äta bra mat vad som helst. De har mycket, mycket billig mat överallt. Alltså inte bara skräpmat, man kan äta mycket bra mat, typ kycklingfilé och stek nästan överallt. Och det är mycket billigare. Mm. Så spelar ingen roll var man går in, man kan hitta en mycket bra ställe. Man kan äta sig mätt och... Är det mer så att du får bestämma liksom också att kan du ge mig mer, lite mer kött kanske och lite mer... Alltså, de har ganska mycket, alltså stor förståelse för atleter. De vet direkt när de ser det liksom lite större, de vet att du ska ha typ kycklingfilé eller steak. Och så då frågar jag direkt, ska du ha mer salt, mindre salt, till exempel genom en tävling. Okay. Ska du ha mer kött eller så. De vet mycket om det, så det är inga problem. De förstör direkt. Mm. Jag ska säga bara ett exempel. För 10 år sedan, när vi var med min fru i Makedonien på en tävling. Jag gick till en restaurang. Och jag visste att de har inte alltså, kroppsbyggande mat. De har som vanlig mat som passar inte mig. Så jag tänkte, okej, jag ska inte äta den mat. Jag ska beställa bara äggvita. Så jag har frågat till, alltså jag har sagt till... territorien. Jag ska ha 15 äggvita utan ingenting. Bara lite grann alltså, olja, 2-3 droppar olja i stekpan, ingenting. Han sa, ah, men det är inga problem, fixar vi. Okej, sen kom han efter en kvart med en tallrik och det var så mycket olja inne. Okay. Så att, hopplöst. Ja. Men däremot där i Amerika, de kommer att laga måttet precis som man vill ha. Ja, det är kanon ju. Hur är det att ha Milo som han tränar där också ju? Är det, hur, alltså det måste vara mäktigt ju. Ja, alltså han är, först och främst ska jag säga, han är mycket upptagen. Men han har hittat tid att hjälpa mig inom Ironman. Jag kan lugnt säga att han kan allt som liksom har med bodybuilding att göra, med tävlingen och allting. Han kan allt, han kan allt om träningen. Om maten, om kosttillskott, om diet, om förberedelse, han kan allting. Han har tävlat själv över 100 gånger. Right. Ja, så att jag ser också när jag pratar med mina kollegor och alla, det finns många som kallar sig experter. Men många av dem har aldrig tävlat och i mina ögon de är inga experter. För att hur ska jag bli expert när jag har inte tävlat själv, när jag har inte provat den som jag rekommenderar till andra på mig själv. Men han däremot, han har tävlat över 100 gånger. Och han kan allt, han har erfarenhet, han har kunskap, han har allt. Mm. Sen när vi var hemma hos honom efteråt, han har ett helt rum, alltså med böcker om kroppen, om anatomi, om kosttillskott, om mat, om diet, om allting. Han, jag kan lugnt säga att han är som en läkare. Okay. Kanske mer. Ja, intressant. Hur lever Milos? Är det, lever han i lyx eller? Jag kan säga bara när jag var hemma hos honom, när jag såg hans hus. Jag kan säga att han kan lugnt tävla med hans hus på Crips-programmet på MTV. Ja, ja. När de visar kärnor i Amerika, atleter eller artister och sånt. Ja. Han är väl lux. Det är flott alltså. Ja, och han har stil också. Han kan. Många bilar eller? Han hade inte så många bilar, men hans hus inne, det är som en drömhus. Han hade en BMW 7-serie. Den har jag också här i Sverige. Okay. Ja. Hör, du ska väl kvala in till Olympia, har jag förstått, nu 2010? Det är mitt främsta mål, det är mitt alltså, slutgiltiga mål inom kroppsbyggningen. Att jag någon gång, jag har sagt till mig och till alla att målet är att tävla på Miss Olympia. Jag hoppas, jag kommer att göra allt att det blir i år, men om det inte blir i år, jag kommer att fortsätta bara. Mm. Absolut. Så det är mitt främsta mål, min önskan att någon gång jag trampar på Miss Olympia-ställen. Bara att komma in för mig är
en stor grej. Bara att komma in. Transportsäljningen spelar ingen roll. Nej. Det måste vara mäktigt att stå på den scenen alltså. Ja, alltså jag har pratat med min kollega för en månad sedan, Martin Sjöström. Jag frågade honom, Martin, berätta lite om känslan, om allt omkring om. Liksom. Ja, han sa det, alltså egentligen det är en tävling som alla andra. Men han sa det händer alltså, mycket mer innan tävlingen och efter tävlingen. Alltså, det är mycket mer folk, publiken i Las Vegas. Prispengarna är jättestora. Det är mycket mer press, alltså pressfolk på tävlingen. Så det är, jag tänker att obeskrivligt, det är bara en dröm för mig. Drömmen som kan bli sann? Ja, ingenting omöjligt. Nej, det är bara att kämpa. Det är bara att kämpa på det, ingenting absolut. Omöjligt. Jag tror ni någon gång så kommer du dit då? Ja, absolut. Det tror jag nu. För några år sedan när någon har sagt till, skulle säga till mig, jag men om några år du kommer bli proffs, du kommer att tävla med de bästa i världen. Ja, så man kunde säga liksom, det är en stor grej, men det kom också. Så också jag tänker liksom steg per steg liksom, ja det allt är möjligt. Mm, det absolut. Kommer. Man måste bara kämpa. Man ska inte ge upp hoppet. Man ska bara köra på hela tiden. Rätt inställning. Ja. När tänker du kvala in då? Finns det någon tävling som ligger? Alltså egentligen mina planer var att tävla först på Ironman. Men som det ser ut i år, Ironman. Det är inte säkert att det kommer bli någon tävling i Ironman i februari. Som det brukade vara innan. Okay. Om det blir i februari. Jag kommer att tävla på Ironman. Om det inte blir Ironman, jag ska tävla i Australien 13 mars okay. I Melbourne. Och sen efteråt, jag vet inte. Nej. Får hoppas det går bra där då. Tack. Det är nu. Till de som vill börja med bodybuilding. Ja. Har du några speciella tips till dem liksom? Och träning och kosttillskott och... Alltså, först och främst så ska jag rekommendera till alla att lära sig att utföra alla övningar med bra teknik. Man ska inte lägga på skivan så många bitar att, som många gör, att imponera på andra. Man ska först lära sig tekniken, att man ska inte skada sig från början. Och sen, ja, alltså kosttillskott. Folk har för stora liksom... förväntningar från kosttillskott. Jag rekommenderar först till nybörjare att de äter först bra mat, sund mat. Alltså mycket protein och lite fett och lite mer kolhydrater. Och sen efter ett visst tid, om man känner att man blir mer seriös och man vill liksom fortsätta framåt. Man kan använda kosttillskott, det är helt okej. Okay. Använda whey-protein, glutamin, kreatin, aminosyror och sånt. Liksom, kosttillskott som fungerar. För att just nu det finns på marknaden en massa skräp så att säga. Som det inte är värd någonting.